Christian Heinz, en vecka sedan första träningsmatchen. Vad tar du med dig från den? Många saker som var bra. Såklart att vi fick lufta till stort sett hela truppen så fick minuter, vilket är väldigt positivt så här tidigt på säsongen. Nöjd med helheten, hur den utföll sig över 90 minuter, defensivt och offensivt. Lite nya saker i vårt spel som vi implementerar och testar och laborerar lite med nu inledningsvis här. Så jag tyckte jag fick se mycket av de sakerna på ett positivt sätt. Vi gör ett mål i första halvlek och ett i andra, vilket är bra utifrån att vi byter ganska mycket uppsättningar i första och andra halvlek. Så det är bra. Lite i underkant kanske med 2-0. Jag tycker vi skapar några chanser till som vi fortsätter jobba på och bli ännu bättre på och skarpare i sista delen av spelet. Men andra saker som är väldigt mycket positiva. Alla nyförvärven var ju inte med, men vad jag har förstått så har det kommit till några i träningen nu den här veckan. Hur har det sett ut där med statusen på nyförvärven? Ja, det ser bra ut. Jesper Modi hade ju en liten otäck styrkning där med ett täckt skott som nu är tillbaka i träning tillgänglig för match. Så det är positivt. Johan har landat in efter att ha flyttat lasset från Sundsvall och ner och har tränat hela veckan också tillgänglig för match imorgon. Så det läget ser positivt ut. Peter haltar lite fortfarande efter med sin ljumskskada, men det går mycket framåt precis enligt plan och gör inträde i träningen planerat till nästa vecka. Så det börjar se riktigt bra ut. Hur ser statusen på truppen ut annars? Senast Hampus Nilsson var inte med till exempel. Herman Hallberg var inte med. Herman genomförde en operation i årsskiftet sent i december på en ljumske som han har haft lite problem med under hösten. Så den är i rehab. Han är väl precis i perioden nu 6-7 veckor där den har gått förbi. Så han blir starkare och bättre efterhand. Och man får skynda lite långsamt med det. Det har varit ett ingrepp där. Så, men vi hoppas få igång Herman också såklart så, snart. Men han är väl längst ifrån i dagsläget. Hampus har ju också följt med sig från 2020 som har varit lite under uppsikt men har gjort inträde och tränat fullt hela veckan och är tillgänglig för match så det börjar se bra ut där också. Ja, match som sagt, Värnamo på bortaplan imorgon. Vad förväntar vi oss av den matchen? Ja, det blir säkert ett lite tuffare test. Kommer från en bra säsong 2020 och avancera till Superettan. Och ett spelskickligt lag. Vi har mött dem här nu de sista åren på försäsongen. Och ett lag som gillar att ha bollen och flyttar den förnurligt och bra. Så det blir nog en annan typ av test än vad vi hade i lördag. Så det blir en bra utmaning för oss nu. Tack så mycket. Tack.